Vad är det egentligen som händer när en församling förvandlas till en sekt? Handlar det om teologi, sociologi eller psykologi? Och vad kan en sekt som Knutby Philadelphia egentligen lära oss om att, att vara människa, om kyrkan om samhälle som helhet? Du lyssnar på Lesapodden, en bok och teologipodd med Joel Haldorf och mig, Patrik Hagman. Podden produceras av tidningen Dagen. I dagens avsnitt diskuterar vi Anna Lindermans bok Sekten, ett reportage om Knutby Philadelphia, som är utgiven på förlaget Fritanke. Du som uppväxt i, i, i pingstsammanhang och, och, och i frikyrkligheten, um, kommer du ihåg vad du kände när nyheten om, om Knutby Philadelphia och, och morden och, och allt det här um, dök upp på, på radarn? Ja, alltså Knutby-mordet är en sån där nyhetshändelse i mitt liv. Man har ju några stycken där man minns vad man var när det hände, eh, när man fick veta. Och på ett sätt är det lite överraskande, för just då, den morgonen i januari, när jag satt vid mitt köksbord i vår nya lägenhet i Lund, dit vi hade flyttat ett halvår tidigare, eh, och slog upp tidningen, eh, och läste, då var, det ju, då var ju Knutby ännu inte Knutby, så att säga. Eh, och det fanns barnflickan och Kristibrud och allt det där fanns inte. Det hade skett ett tragiskt mord i en, i en pingstförsamling då. Men det säger väl någonting om mig att jag var, eh, jag var tillräckligt eh, liksom inbäddad i den här miljön för att det skulle vara en stor grej att oj, en pastors fru har mördats. Och jag minns att jag uppfattar att det fanns en antydan i nyhetsartikeln eh, om någonting skumt genom att de också berättade att den här pastorns tidigare fru hade, hade dött under oklara omständigheter. Och då tänkte jag, här finns en insinuation som jag då tyckte var lite, liksom, eh, lite ful. Eh, kanske det är det bara helt enkelt därför jag minns det. Men, men det visade sig vara del av en mycket större berättelse, hela det här, och det som rullades upp och så. Och jag minns att vi talade mycket om det under de här, och vi var ganska många som, som hängde som studenter, som hade vuxit upp i pingströrelsen, tillhörde, eller hade lämnat, eller på olika sätt relaterade till det. Och, så, och första gången som jag förstod att det här är någonting, det är någonting konstigt med den här församlingen, det är någonting riktigt märkligt som pågår, det var när jag tror det var TV4 som var på besök i församlingen, gjorde ett reportage och eh, reporten erbjöds ett glas vin och tänkte inte mer på det var så här. Ja, men, så här det var inget som reporten reagerade på, men, men ja, vi var det här är inte normalt en lite så konservativ, extrem, sluten pinsförsamling. Då dricker man inte vin. Eh, det här är inte. Det här är någonting annat. Eh, och då skrev jag faktiskt min första, en av mina första insändare till dagen. Så här, det är någonting skumt här. Eh, alltså Det var ju uppenbart för alla vi det laget att det var någonting skumt. Men det, det, är liksom, det här kan vi inte riktigt förstå med våra vanliga liksom, kategorier av analys. Utan vi sen och skulle behöva tillsätta någon form av utredning och titta på det här ordentligt och noga och så. Men, men det blir ju inte aktuellt då, och det minns jag att det var någon som sa till mig att det kan du glömma att de vill göra. som vill lägga så stort avstånd mellan sig själv och Knutby som möjligt. Och, och det kan man förstå, för redan det året så började skolor och, och liknande höra av sig till församlingen. Pinsrörelsen i Lund, där jag var med, och ställa in så här studiebesök eller besök på de pastorerna eller att vara med på se påskmusikalen och sådana saker som de alltid hade gjort i alla år då. Det blev mycket mer stigmatiserat och det var verkligen ett, en tuff sak att gå igenom för, för pingströrelsen när man då associerades med den här församlingen. Hur var det? Var, var Knutby liksom ett, ett sammanhang? man ja, hur, hur bekant var det inom i pingstkretsar på den tiden? Jag hade aldrig hört talas om det, eh, men jag hade inte gett bred eh, utblick, men det är också så jag tror att vår, jag har uppfattat så här att det fanns vissa brohuvuden till Knutby, så att säga, där, där folk hämtades ifrån på grund av kontakter, kanske eh, att eh, någon nyckelperson kom därifrån eller att Åsa hade varit på besök där och fångat upp några stycken och sådär, där. Eh, och där slussades det. Och de som var i Knutby var i regel, jag skulle säga att de är, de är 76, 75, alltså några år äldre, jag är född 80 då. Um, så, men jag har många vänners vänner som har varit där. Men vi, vår församling, hade inga kopplingar dit så. Men vi hade å andra sidan um, kopplingar till andra uh, små, väldigt högkarismatiska ställen, där det för sig gick mycket som var skumt på 90-talet. 90-talet var ett väldigt skumt årtionde i svensk pingst och svensk med Enormt mycket influenser från USA, nya typer av rörelser eh, och väldigt mycket osunda saker. Och det kom ju också i Finland, i, i din församlingsmiljö. Ja. Um, när Knutby hände så, så hade ju jag, uh, rent fysiskt, så att säga, lämnat frikyrkligheten, jag flytta säga flytta bort från Österbotten, där, där jag var uppväxt och där jag var, var liksom väldigt djupt rotad i frikyrkligheten, uh, och, och bodde vid laga i, i, i uh, Åbo. Och rörde det mest i lutherska sammanhang. Så, så därför när Knutby händ så, så var det liksom, det var på lite större avstånd. Men det här du beskriver med 90-talet så, så det känner jag ju jättebra igen. Och, och jag menar, vissa saker så, så tror jag människor knappt skulle tro det när man säger vad man har varit med om liksom. Jag var genom hela den där tiden alltid skeptikern. Och det berodde ju på att min familj då hade, hade brutit med. Med, redan på 80-talet med, med en pingstförsamling på grund av inflytelserna från Livets Ord, som man då benämnde saker. Liksom, livets Ord var brandet, så att säga. Mm, um, så, så att, och och det, var, det var ju barn. Uh, men när jag då kom upp i tonåren och började hänga på de här ungdomsgrejerna, det, de flesta ungdomarna var på de här karismatiska gudstjänsterna, så därför var också jag där, uh, även om jag alltid var jätteskeptisk. Um, och det intressanta är ju att det hände mycket konstiga saker. Det kom liksom inbjudna gäster från, från Amerika och, och andra ställen. Från Sverige ganska mycket till Svensk-Finland. Och ja, men det var mycket och det var mycket fokus på helanden. Det var mycket så här upplevelsefokuserat. Det var ju samma liksom sväng när, när så att den här lovsångskulturen blev riktigt mainstream. På 80-talet var den ännu, liksom, det var livets ord. <laughs> men med det här laget så var den liksom överallt. Mm. Och det är ju inte bara en utan det är ju ett sätt att, um, att fira gudstjänst på. Där, där det är ett, ett liksom trummor och bas som bestämmer uh, tempo och atmosfär i det som sker. Uh, och det vet ju alla som någon gång har varit på en konsert, att det är ett ganska kraftfullt verktyg. Och det här, det här körde man på ganska sådär oreflekterat i, i det här. Och, och det, det påverkar människors känsloliv väldigt, väldigt mycket. Mm. Och, det som är intressant är att, att när man försöker utvärdera de här förändringarna som skedde och mycket av det som pågick, så var just idén om äh, sektarism mm. som jag minns det, otroligt starkt framme, alltså i frikyrkligheten. Det var liksom det verktyg man, man, äh, man rörde sig med. Men, men när jag börjar försöka minnas, och försöka komma ihåg vad man riktigt menar med en sekt, så är det ganska oklart. Jag tror att det var, liksom, det var Hare Krishna, mm -hmm. Um, det var kanske Maranata-rörelsen mm. som är en liksom tidigare karismatisk våg i, i, i framförallt svensk kristenhet. Det var liksom sån här ganska aparta sammanhang och det fanns liksom en risk, det pratades om liksom ungdomsarbete, att, man, att liksom, liksom sekt fanns i samma bag som seanser och, och, och new age och, och anden i glaset. Alltså det var liksom en sån här, de här farliga sakerna som, som man intresserade sig för, som mm. också var folk läste böcker om, om galna sektar liksom, mm. i frikyrkligheten. Jag, jag har tänkt, mycket. Jag tror att Knutby har blivit för min generation ett sätt att eh, bearbeta sin uppväxt i det här galna 90-talet teologiskt och så. Och, och väldigt många i min generation har ju lämnat, otroligt många har ju lämnat, om jag tittar på min uppväxtgeneration, inte för att de drabbades av Knutby, utan på grund av att det var mycket, mycket saker som var märkliga, vi kan komma tillbaka till det. Men om jag skulle pröva den här historieskrivningen på dig, om jag utgår från min egen församling jag växte upp i, i Linköping, så skulle jag säga så här att som många pingstförsamlingar så kom den från en ganska så här, ja, klassisk pingst, syndakatalog, uh, uteslutningar och lite då en mer sluten attityd på 50-60-talet. Och sen på 70-80-talet en, en, en förändring av församlingskulturen och en väldigt, väldigt samhällsengagemang. Eh, ekumeniskt engagemang, mediala satsningar, otroligt utåtriktat eh, och ekumeniskt. Eh, och, och det var ju min farfar som var under, under den här perioden, så att är lite så, men, men eh, vi hade kontakter med kommunalråden och vi, hade, vi gjorde närradio, var en stor grej i Sverige när närradio möjligheten öppnades för privata och då var det liksom pingstvännerna. Ute. man fick bjärka Säby och det var ett ekumenisk gåva, man skulle ha ett ekumeniskt center som man skulle bygga upp där och så. Så det fanns en väldigt sån riktning och jag minns just de där förmiddagsmötena sådär, som ganska snälla, alltså mycket så här Urban Ringbäck, eh, Richard Niklasson, så här trubadurer och Bengt Johansson, du vet väl om att du är värdefull? Alltså, det... det är Ingemar Johansson. Det är Johansson. <laughs> Ständigt blandar man ihop dem. Eh, och, och den liksom, kulturen satt väldigt mycket. Och sen så, men sen så var 90-talet lite en reaktion mot det. Mm. En reaktion, inte där man gick tillbaka till liksom, traditionell liksom, pingst, utan man gick mot en mer högkarismatisk. Man ville ha en andlig nytändning och så. Och det ser man ju de som söker sig mot Knutby. Det var ett uttryck för det här. Peter Genbeck säger det. Att, jag ville att det skulle bli få kristendomen i färg, inte svartvitt och sådär. Men, men det tror jag hände lite där, att den här rörelsen kom in och förändrade en, en utveckling, eller det tog en ny inriktning, och det också skapade både splittringar och spänningar och sådana saker. Känner du igen det? Liksom? Ja, det är exakt samma utveckling som skedde i Vasa, alltså äh, precis samma. Äh, och, och, och det är där min, mina föräldrar var ju väldigt, väldigt aktiva då, i just ja. den här 80-tals versionen med, med man skapade musikaler, mm, alltså skrev musikaler det. det. var ju jättestor ja, grej. Uh -huh. Men liksom sådana jättestora projekt med, med hundratals ungdomar mm. i ändå relativt liten stad alltså. Uh -huh. uh, så so, so att pingströrelsen var inte så att de, de bara samlade de kristna i stad utan de samlade ungdomarna i uh -huh. staden alltså. Um, och, och där var min pappa väldigt, väldigt, väldigt aktiv. Och uh, men, men där är det intressanta just det här, liksom att Det är på något vis, det, det, det är alltid en skillnad med vad 35-40-åringarna går igång på och vad kidsen går igång på. Och, och på samma sätt som, som just den här vågen på 80-talet, de med den här öppnare, början av 70-80-talet, öppnare församlingskulturen, säkert liksom tilltalar de som har växt upp med den här stränga mm. pingströrelsen, så de här barnen, eller de som var tonåringar under den här samhällsöppnandet, så de uppfattade antagligen det som tråkigt och mellanmjölk ja. och ville ha det här äkta, sanna, radikala. Ja, och det och var... Den här sortens vågrörelser har ju liksom på något vis definierat, tänker jag, frikyrkan i, i väldigt, väldigt hög grad. Ja, och det tror jag var, det var väldigt mycket retoriken i, i min, de radikala i min tonårsgrupp, det var ju just att den äldre generationen har tappat sin glöd. Och de, är inte liksom, de, de är knappt kristna, liksom. de sitter av söndagsförmiddagsgudstjänsterna, de, de räcker aldrig händerna i lovsång, utan de sitter lutade i sina bänkar. Det var en sån där tell de hade för att skilja andliga och oandliga i församlingen. Så. Så precis, precis så var det, och jag måste bara tillföra att vi hade ju också de här musikalerna, och det var ju alltså jag minns att vi hade dem och liksom hela stan, vi spelade dem om och om igen under, under liksom en veckas tid. Och det var liksom nästan tusen personer per föreställning. Och så här, det var en extrem stor, liksom nästan folkkyrklig känsla i, i Pinnkyrkan. På ett sätt som ju eh, känns väldigt främmande idag, 25 år senare. Märk märkligt nog, måske, 35 år senare. Och uh, i, I Vasa så kulminerade det här under, med, med en musikal som hette Mitt i allt. 1987 tror jag det, och uh, där så har alltså ungdomarna i församlingen, tillsammans med min pappa som på något vis ledde det här projektet, nog några andra som var starka ledare där, det var en annan som, som var regissör och så här, men de har alltså skrivit manus, de har skrivit låttexter, skrivit låtar, de har gjort koreografin och så här. jag tror att de kanske nog hade någon, någon koreograf som var liksom lite semiproffs där, men liksom ljussättning, ljud, mm. alltså på 80-talet, det här var ju nu liksom stora svåra grejer, det är inte som idag när alla kids har det här i sin laptop, utan uh, ett otroligt stort projekt. Och, och liksom, jag var liksom barn, jag fick vara med som uh, assistent till ljus, ljusteknikern. Jag hade, jag hade som en uppgift att jag fick krypa bakom scenen på ett ställe och, och plugga i en sladd, för att det fanns inte tillräckligt många kanaler i ljusbordet för att det skulle räcka till alla lampor som behövdes. Så jag hade en sån uppgift där. Men, uh, Ja, men det var verkligen en speciell tid. Men, mm. men samtidigt, och, och det var därför det blev så otroligt starka känslor när den här andra vågen kom, när ja. det här plötsligt inte dög. Nej. Det här var inte fint, det här var inte tillräckligt andligt. Just det. Um, Precis, och det, och, det, och det finns också någonting så att säga, mediasociologiskt som händer här. Att pingst och väckelsen har ju alltid haft kanaler till USA. Det börjar ju med emigranterna på 1800-talet som åker över och så skriver de brev hem och skickar över moody-sånger liksom, på 1860-talet, 70 talet och så. så det är inte att det är något nytt att du hämtar saker från USA. Men, men det öppnas upp mer, det blir ändå mer av resande till liksom andliga centra där. Det blir också internet i sin linda och man börjar kunna ta in material och predikningar på, på ett annat sätt än vad man har kunnat göra tidigare. Och det gör att ledarskapet i pingst, som man tänker då, Ja, Jack Tommy Ardenfors, det är en Gunnar Hedin, så här namn som är household för oss i rörelsen då. De är ju skeptiska till den här högkarismatiska nytändningen då, men de kan ju inte stoppa det som händer, för det kommer från tusen håll helt plötsligt. Det är inte som Levi Petrus som behöver hålla koll på ett bråkigt bokförlag och en tidning som släpper in lite konstiga saker, utan det kommer liksom överallt ifrån, och det är kassett och, och mycket reser via Uppsala såklart, och Livets Ord. Så det är något nytt också som gör att det blir väldigt, väldigt brokigt, och det uppstår flera såna här center, tror jag, som, som Knutby och andra platser, som blir liksom verkliga experimentverkstäder för att söka den här nyformen av väckelse och så. Man märker att vi är medelålders när vi liksom tycker så mycket om att prata om, om våra ungdomar. Men jag tänker att vi måste säga någonting om boken här innan vi helt tappar oss. Ja, precis. Anna Lindmans bok. Och Anna Lindman har ju följt det här spåret i, i väldigt många år. Och jag tänker så här att om det finns för pinsrörelsen ett så här före och efter Knutby, som är en väldigt definierande händelse, så finns det i, i berättelsen om Knutby ett, ett före och efter när Anna Lindman verkligen tar tag i den här berättelsen. Och det gör hon ju med, mycket med den här eh, dokumentären som kom, eh, är det två somrar sedan nu? Eller är det förra sommaren? Det den här pandemitiderräkningen är svår att hålla. Ja, den är så otroligt svår eh, att hålla. Men, men det, som, det som hon gör, och som hon ju gör så starkt som journalist, det är ju att hon gör ju de här människorna i Knutby från pappfigurer till verkliga människor av kött och blod. Och det, är jag... jag Uh, uppfattar att det nästan gick som en så här, uh, chockvåg genom tittarna. Jag pratar med folk nere på byn där vi bor, så här, att när man så här, ser att detta är normala människor, uh, kanske lite mer, det enda är att de är lite mer trevliga och sympatiska och vettiga och sansade än de flesta av oss är. Alltså de är ybernormala, uh, de här Nu pratar jag inte om ledarskapet, nu pratar jag om församlingsborna som sätter sig där i studierna och låter sig intervjuas och samtalar. Och, och berättar väldigt öppenhjärtigt där av, av vad de har varit med om. Och, och Anna Lindmans tes är ju, eh, också i den här boken, när hon liksom fördjupar flera av de här porträtten och samtalen och, och reportagen och även sin, sin egna tankar kring detta, är ju det här att eh, sekter uppstår på olika sätt i samhället här och var. Eh, och eh, alla kan gå med i en sekt, det är inte de konstiga, och det är inte de trasiga, och det är inte de traumatiserade, så här, utan vi, vi har alla tillfällen i livet då det skulle kunna dyka upp en sekt på ett eller annat sätt som, är, som skulle kunna dra in oss i deras eh, våld och liv och så. Mm. Och, och äh, det där är ju en sak som man kan, äh, man kan fundera på. Alltså jag tänker att, att det ligger förstås någonting viktigt i det. Alltså just det här att det är inte är liksom en sorts typ som, som dras in i, i en sekt. Äh, jag tänker att ändå att, att när man hör de här berättelserna eller läser de här berättelserna så... Äh, ja, men en sak som slår en är, är dels att de nog alla kommer i kontakt med Knutby just i rätt tid i sina liv liksom. Äh, det är väldigt just mycket i den här... Liksom, vad ska vi säga? Övre tonåren, äh, tonåren. Någon är ganska ung liksom. Men, men så här. Och där man på något vis är väldigt så här sökande. Det är mycket identitetsfrågor. Och, äh, Ja, men det, det är liksom en tid då man är väldigt, väldigt sårbar för uh, uppmärksamhet och uppmuntran och uh, det här att någon ser en och säger att man är viktig. Mm. Uh, det tänker jag att alla som har, det, jag menar, det känner säkert nästan alla igen, att, att i den där perioden så liksom har sökt efter någon som skulle liksom ge en vägledning. I någon mm. mening. Så att det finns någonting där i, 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 i liksom just den åldern, och där tänker jag att vissa människor kanske är liksom mer sårbara än andra, men... Man kan ju också beskriva det som att alla människor har perioder i sitt liv där man skulle vara mer eller mindre receptiv för att dra sig in i denna typ av gemenskap som vi har kommit att kalla sekt. Hennes idé är ju då alltså det finns en pendling mellan en sociologisk analys som har med gruppdynamik att göra och en psykologisk analys som har med, med personerna, framförallt ledarskapet som skapar gruppen att göra. Där, där man, det första stadiet är då kärleksbombning. Så när man dras in i den, så här, ingen går med i en sekt, det är ett annat tema. Alltså, ingen går med i en destruktiv, sluten, mörk gemenskap. Det är ingen, ingen, ingen om man säger vettig människa som... Det, utan man går med i någonting positivt, någonting som ger kraft, energi, kärlek och som du säger bekräftelse. Så mycket. Mm. Och, och där tänker jag att det är liksom, på något vis måste man kanske hålla isär två olika frågor som jag tycker är intressanta här. Och det ena är just frågan, varför går man med i en sekt? Jag tycker själv, att nästan frågan om hur uppstår en sekt är intressantare. Um, och, och, och här tycker jag att, att uh, den bild man får i den här boken och, och, och kanske också annars är just att det finns inget sätt att riktigt sociologiskt förklara uppkomsten av en sekt. Och nu menar sociologiskt i betydelsen att utgående från, från uh, saker som finns i, i de sociala sammanhangen, i, i kulturen och så vidare. Um, jag allt det här vi här sa om, om hur det var på 90-talet. Så även om, om Knutby uppstod ur den myllan så att säga, så i, i betydligt fler fall <laughs> uppstod inget Knutby. Mm. Utan det som hände var mycket andra saker som också var destruktiva. Jag mm. Alltså just som du berättade, jag menar samma sak har jag, alltså merparten av mitt ungdomsgäng har ingenting med någon kristen tror att göra idag. De har alla sina sår på något vis utgående från, från, från den jag pratar med några av. Och, och, och det, det, men det ledde inte till, till sekt. Och, och det är ju väldigt tydligt med de här personporträtterna när man kommer det så nära, nära på livet här, att, att alla de här centrala karaktärerna här är ju, ska vi säga, psykiskt eller personlighetsmässigt väldigt, väldigt aparta människor. Och det med och, ledarskapet? Och, nu. Ja. Mm. Och, och, och Knutby uppstår för att de här människorna råkar komma samman på något vis. Just Åsa, med, nu är jag amatörpsykolog här, med tydligt narcissistiska drag, Åsa Waldau, äh, ska antagligen aldrig ha fått den här liksom upphöjningen om inte de här andra karaktärerna som också är väldigt speciella, Helge Fossmo med, ja, en amatörpsykologiskt psykopatiska drag, som, som på något vis liksom går in och, och, och använder henne. Det är ju väldigt starkt bilder man får i den här boken. Mm. Um, och så vidare, de andra karaktärerna som stöder på det. Och de flesta av dem har liksom märkligheter, mm. så att säga. Som, som man skulle kunna säga, psykologiska märkligheter. Så att det, det ligger någonting, jag menar, min tes här utgående från den här boken, då, utan att vara någon expert, är på något vis att, att vi måste se alltid sekten som ett undantag. Just det. Men per, per definition ett undantag. Det är det som gör den till en sekt. Det är en grupp människor som bestämmer sig för att leva på ett väldigt annorlunda sätt än det som kulturen, den svenska allmänkulturen, en, eller ens pingstkulturen, mm säger orsaken till att det blir på det sättet så, så är svårt att härleda ur det sociala sammanhanget av just den orsaken medan de här psykologiska förklaringarna på något sätt blir, blir rimligare. Mm. Precis, så det här 90-talet var liksom det galna 90-talet i svensk frikyrka och pingströrelse. Där hände det jättemycket saker och om man ska säga så här saker som var out there som var utanför mainstream, det är ju demonprat eh, och, och demonutdrivning. Det var vissa typer av eh, profetiska tilltal som kunde va, gå liksom. Det där kanske vi behöver öppna upp för att jag tänker att för en del av, av våra lyssnare är det där helt främmande. Nej, precis. Ja, precis. Men om, om, man, precis, om, man, om man tar en så här... Pingst mainstream. Så här, det här är ju någonting som krävs inifrån kunskap för att kunna förstå. Vad är skillnaden mellan mainstream i ett religiöst sammanhang och vad är, vad är det extrema? Mm. Eh, och då skulle jag säga att så här, mainstream, då har du så här tro på, du, du har liksom predikan, du har tro på helande, du har, du har tro på att Jesus, eh, man väntar sig Jesu återkomst eh, och du har en ganska varm och tät församlingsgemenskap då. Det du går ut liksom i det mer extrema, då har du demoner. Demoner förekom aldrig i, i mina, liksom, om man säger, normala på Det var någonting som, det var som extremisterna i sammanhanget, liksom, eh, sig åt. Eh, profetiska tilltal kunde förekomma på ett söndag förmiddagsmöte, men då var det riktat till församling, det var ganska allmänt. Profetiska tilltal i det här mer extrema, då var det mer så här, någon här inne ska ge 5000 och den personen har ett bankkontonummer som slutar på, eller har det här, alltså var väldigt direkta, eller i värsta fall historier man hört om att profetier om att personer skulle skilja, eller gi, du ska gifta dig med honom, eller sådana saker. Mm. Så det var det extrema. Och, så, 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 så på det sättet kan man då, och de här extrema sakerna, det du säger är ju att de var ju, de vaccinerade en hel generation emot någon form av kristendom, alla de här som lämnar, och var problem. Um, vi kan se att de här elementen gick vidare och bearbetades också av Knutby och används av Knutby på olika sätt. Men det uppstod, det var det, som du säger, det var fler... Det var inte nödvändigt att Knutby hände. Eh, och det, och det, uppstod, det var fler inte Knutby än Knutby, så att säga. Eh, så att Knutby är en avvikelse även från det. Även om jag skulle säga att de bygger ju sitt hus, så att säga, av det här virket mm. på något sätt. Alltså, om man ska... Ta, tänka riktigt så här kontrafaktuellt så tänker man, skulle de här människorna ha kommit samman i ett annat sammanhang, ett pingstsammanhang, skulle antagligen ha blivit någonting sektlikt ändå. Mm. Men det är väldigt svårt att tänka vad det sammanhanget skulle vara. Mm. Så, uh, så, så att, där finns ju förstås någonting. Och, det, och ett skäl till att vi stannar upp vid den här är att det här har ju blivit en diskussion inom pingströrelsen. Vi har ju också till idag läst den här, uh, delar av den här vad ska man kalla rapporten eller utredningen från entusiasm till fanatism som Institutet för pentekostala studier gav ut i somras med Ulrik Josefsson och Magnus Wahlström som författare. Och då så säger de så här att det här är inte en haverikommission eh, utan målet är att dra teologiska, strukturella och i någon mån generaliserbara lärdomar från den unika utvecklingen, unika, mm. eh, som Knutby Philadelphia utgör. Och skälet att man måste markera så är ju för att det har funnits en diskussion inom pingst där man säger så här. Det finns egentligen två sidor, va? det uppfattas finnas två sidor. En sida som säger Knutby har ingenting med oss att göra. Det, har, liksom, det, det är om man säger bara sociologi och psykopati. Och det andra är Knutby är en naturlig följd av det galna 90-talet. Det kunde ha uppstått 25 Knutby. Det uppstod bara ett så. Och här Liksom blir ju de två ytterpositionerna ofta lite eh, extrema. Om, om du skulle positionera dig själv på, på den kartan mellan de, de två, liksom, hur, skulle du, hur skulle du formulera dig? Nej, men egentligen skulle jag säga så här att, att äh, det fanns så mycket i det hög karismatiska, och finns väl fortfarande, för det är ju äh, delvis en ny sån våg på gång på många, i många sammanhang, äh, med lite andra förtecken då, men i alla fall, Uh, det är så mycket som är dåligt i det. <laughs> liksom, alltså, jag vill inte som avfärda det helt och hållet, mm. men det finns så mycket manipulation, det finns så mycket maktmissbruk, det finns så mycket um, slarv med människor. Och just det här att man, man liksom, uh, riktar sig ofta uh, mer eller mindre medvetet till, till unga människor, det, det är därifrån energin kommer. Liksom tonåringar som på något vis per definition är svartvita och, och lätt att, att liksom manipulera. Och, och det här blir liksom normen för hur det kristna livet ska se ut. Ähm, och det leder till så otroligt mycket dåligt. Men jag vet inte om det där egentligen ska beaktas som det som orsakar Knutby. Men men, det, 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 jag, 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 någonstans där tror jag, jag befinner mig idag. Men om att, jag, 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 jag säger frågan på det här sättet då. Jag kan ju se att när jag tittar på Knutby så kan jag se så här. En sak som Anna tar upp det är att det här att man betraktar eh, Bibeln som ett skiffer för att så här, dyrka upp hemligheter om nutiden. Så det är något mm. som sker i Knutby. Och när vi ser det i Knutby ser vi att det här är så uppenbart galet. Mm. Eh, och det tydligaste skiffret är ju det här att Åsa är Kristi brud. Då. Och då när man tänker tillbaka på de här 90-talssamlingarna ser man att ja, det var, fanns, inte riktigt så galen, men det fanns samma metod. Metoden är inte helt okänd eller viss förkunnelse om Kristi återkomst, eller vissa ledarskapsstrukturer och, och, och maktmissbruk, där man kan se, som är så här, de är förstärkta i Knutby, och gör mm. att man förstår, vissa i alla fall tror jag, förstår vad de var med om, mm. eh, på, och, och kanske till och med får ett språk för varför det var fel. Hur tänker du kring det? Ja, nej, men jag tänker att jag skulle lägga till ännu en sak, och det är just det här, jag menar igen, det, det, det är liksom personliga tilltal från Gud, där, där det var väldigt vanligt att folk just upplevde att det här är din grej. Mm. Och, och det var så jag minns själv, jag satt på, liksom i tonåren på, på samlingar och, och, och satt och väntade, när ska någon säga åt mig vad jag ska göra med mitt liv? Liksom. För, för att folk fick höra den typen av saker. Mm. Och idag kan jag säga att det är uppenbart galet. Och, och det är just, här igen, att vara tydlig skillnad med skillnaden på vad som är sunt och vad som är normalt. Det normala när det gäller att söka efter vad Guds vilja, vilket så här, eller vad Gud vill, det är ju att liksom gå inåt och känna efter. Det är det, vad, vad kristna för det mesta menar med att, att lyssna efter vad Gud säger. Att, vad är egentligen mina sanna, min sanna längtan här? Vad är, vad är andra saker? Vad, vad, är, vad är liksom... Uh, bara sånt som, som skulle ge mig kortsiktig status eller njutning. Och allt. Det här är fresta, så jag måste gå i djupare och se vad som är min djupaste längtan, för där hör jag Guds röst. Mm. Och, och det som i det här sammanhanget fördes in var liksom en genväg. Någon annan kan komma och säga att nej, oberoende vad du känner så är det det här som är den djupaste mm. sanningen. Och uh, det här är ju liksom, det är jätteattraktivt. Att slippa ut ur den här förvirringen som man har när man är ung, att vad, vad ska jag satsa på? Vad, vad, vem är jag? Liksom. Och så kommer någon att säga, det är det här. Mm. Um, det här förekommer ju väldigt, väldigt mycket. Det här blir ju på nytt strukturen för hela det här maktmissbruket som, som pågår där. Att man, man kan styra människor och säga att du är fel och du är rätt och, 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 och du ska straffas och så här. Uh, så, så där ser man att det här är ju, det här är någonting skumt som vrids till någonting galet. Ja, precis. Så det finns liksom de här sakerna. Men, men min fråga blir ändå att, att skulle det här ha gått att göra med vilka andra galningar? För just eftersom vi vet att sekter kan ta sig väldigt olika uttryck. Liksom. Mm, precis, men man, de bygger... De bygger huset med det virket, men det är precis. Men jag vill bara, för det där tycker jag är en stark sak i den här boken och hela liksom det som rullas upp vid Knutby, det här att man ber människor att stänga av sina samveten mm. eh, och inte lyssna inåt. Och det där eh, tycker jag, dels så, så, dels jag känner igen det från min uppväxt och, det, och jag har också som forskare hittat eh, spår av det här det, eh, i att det är paradoxalt då, för väckelsen är ju väldigt känslo, bygger mycket på känslor och så. Men alla som är i sådana miljöer vet att man har inte alltid de rätta känslorna. Så du måste hantera att du, inte, att du ibland inte har dem. Och då kan en predikant säga, men du ska inte lyssna så mycket på dina känslor. Mm. Eh, och, och det är inget bra råd. Ä Även om det kan finnas någonting i att man säger, du ska inte liksom tro att dina känslor i ytlig förståelse när känslor säger sanningen om dig eh, varje dag, för då kommer du bara ändra dig och det där går fram och tillbaka, så, så ska man aldrig be människor att stänga av det lyssnandet, man ska aldrig be människor att stänga av samvetet. Det vrider ju Knutby upp många, många, liksom, steg på liksom mätaren och blir väldigt extrema, när man verkligen inte ska lyssna, man ska söka sanningen, det vill säga kopiera ledarskapet och man får inte veta, man får veta att man är fel, inte varför och sådana saker. Men där kan jag se att, eh, alltså, det har jag kommit att uppskatta mer och mer, den kristna förståelsen av friheten. I den kristna förståelsen av friheten ligger en så otroligt djup respekt för det egna samvetet och, så, och den tror jag är jätteviktig i vår, liksom, vår alltmer auktoritära tid, där, där sådana här bud att stänga av kommer från, från olika håll då, och rätta in sig i ledet. Så. Okej, okay, så den här boken heter ju ”Sekten”. Eh, och eh, en sekt är ju en social konstruktion, inte bara då som eh, själva sekten och organisationen, utan också, menar, det, är på, det är ett ord som vi har skapat för att benämna ett fenomen som vi tycker oss kunna känna igen när det dyker upp här och var. Och det kan dyka upp en, ett, en politisk rörelse, kan utvecklas till en sekt. Eh, man kan, eh, religiösa grupper kan utvecklas till sekter, företag kan bli sekter. Alltså det finns, det finns i alla former. Så här. Eh, vad, vad säger du om begreppet? Är det ett ord som hjälper oss att förstå verkligheten, mänskligheten på ett, på ett bättre sätt? Och hur, vad, vad sätter den ljus på? Vad skymmer den? Alltså, det är klart att det hjälper. Det, det är klart att vi kan se liksom, liknande mekanismer i scientologerna och i Hare Krishna och i, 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 liksom, i, i Knutby och så vidare. Och det, det, mycket av, av boken handlar ju om det, att hon, hon pratar med experter som på något vis visar på de här likheterna. Sen, sen tänker jag ändå att med alla sådana begrepp så är det, är det viktigt att komma ihåg att det är begrepp som vi skapar för att sortera upp verkligheten. Um, det vanliga exempel som vi, vi brukar använda för att ta den här tesen är ju begreppet religion. De flesta människor uppfattar att religion är någonting som finns, men när man ska förklara vad är en religion är så blir det genast jättesvårt. Och det finns liksom ingen um, som har riktigt liksom lyckats lösa det där. Var ska man dra gränserna för vad som är religion och vad som inte är religion? Och, och jag tänker att i någon mening finns det samma problematik här. Um, det finns en massa typer av beteenden som, som förekommer i, i sektar som mm. förekommer på många andra ställen utan att de är sektar också, men som ändå är destruktiva till exempel. Um, man kan säga ett kloster en sekt. Ja. Alltså murar mot världen och tydligt ledarskap, regler och, och askes och sådana saker. Så att säga. Men kloster är ju samtidigt en väldigt etablerad en kulturskapande institution och sådär. Och hur skulle man då skilja ett vanligt kloster från ett sekteristiskt kloster? Mm. Det blir väldigt svårt där. Ja, precis. Och, och jag tänker just sådana här, liksom, Um, åsiktsgemenskaper av olika slag. Um, just där politiska partier eller, eller liksom, jag tänker, <laughs> nej men, grupper som har väldigt starka övertygelser kring någonting. Um, till exempel om man tycker att, att uh, nyliberalismen förklarar alltihopa. <laughs> det, det, är liksom, det finns någonting liksom sektmässigt över de övertygelserna tycker jag. Alltså um, människor som, som tänker att alla problem löser som att man sänker skatter och avreglerar. Man måste ha liksom en, en ganska avancerad upparbetad förmåga att liksom utestänga verkligheten för att, för att köra på det än i denna dag. Um, och, och, men har de en stark ledare? Det är väl nej, det? Nej, min. precis. Det, det skulle vara löjligt att säga att de är en sekt för mm, det. För mm. att det är liksom, uh, det är inte, men, men det är liksom, det som uppenbart pågår där är att man har en grupp som människor som, som stöder varandra i sin övertygelse, som, som skapar ett ramverk, mot, ett skydd mot världen utanför, så att man kan fortsätta upprätthålla sin, sina åsikter, även om liksom uh, mer och mer tyder på att det inte stämmer. Liksom. Jag håller på att läsa en bok om Facebook. Det skulle vara löjligt att säga att Facebook är en sekt, en företag eller, eller föreställningen där, men, men liksom äh, Mark Zuckerberg har drag av en sektledare. I, I en annan värld så skulle han kunna vara det, men, men, men nu är det den här funktionen han har fått och då är det inte en sekt, men, men det är liksom mycket, mycket konstigheter där. Mm. Äh, liksom så övertygelser om vad som är sant och rätt som, som bara så att säga är benhårda och inte, inte liksom går att ifrågasätta. Så, så att det finns liksom de här, de här sakerna finns i, i alla mänskliga sammanhang. Mm. Um, och och um, jag menar, det ligger någonting i det här som jag sa i början just att i frikyrkligheten så, så var, talades det mycket om sektar och sektarism som, som ett hot. Och åtminstone om det skulle ha funktionen att skydda mot sektarism så visar väl Knutby att det, det är liksom inte räckt till. <laughs> Nej, det finns ju någonting också i sektbegreppet, om man använder det mycket så kan, man vara så kan man känna sig säker på att man inte är en sekt, mm. för man pekar helheten ut andra som, som sekter. Och så och det finns någonting, vad säger man, självgratulerande eh, i, i, det, i det begreppet och så. Ja, nej, men det finns också just den här aspekten av det, lite på samma sak som, som kanske religion fungerar idag, att, att liksom man buntar samman sånt som man inte vill associeras med mm. i begreppet sekt. Och det som blir kvar då blir just en sån här, ja, nämen en, en väldigt individualistisk uh, syn på, på, på socialt liv och en, en väldigt uh, stängd och grå verklighetsbild. Ja, men jag, jag tycker det har funnits den här diskussionen jag skrivit om det i några texter här var att vi tenderar att, här, det kom tv-serier som Anorthodox och Handmaid's Tale, under det här året så har det, har det varit det Solvik-dokumentären, med antroposofer om du såg den i våras. Ja. Och så, så gjorde Lars Berge en jättebra podcast som heter Medicinmannen i somras. Det var också en här, någon slags sekt då. Och så har vi Knutby. Jag tycker att Anna Lindmans Knutby-bok är lite på ett annat sätt. Här, den, är, den, den är inte så här, kolla på de märkliga, den märkliga sekten här borta. Den är verkligen så här, och de, det här finns överallt och vi skulle kunna vara där och så vidare. Men om man tar själva liksom intresset för sektivismen, då tror jag att dels det finns, det finns dels någonting, det är alltid intressant att peka på de andra galningarna, det finns någonting tillfredsställande i det. Men sen så är det ju också, och jag tycker det tydligt är tydligt i Lars Berges, medicinmannen, han är jag har ju läst honom sedan jag var tonåring, eller känns som, eh, i Svenska Dagbladet, han är jätteduktig skribent, han utforskar ofta, ja men han är ganska existentiell och politisk och sådär. Och det finns någonting när han då söker i den här medicinmannensekten som är en slags indian-sekt som, inom citationstecken, som, som ska leva något så här ekologiskt liv, men det är en uppenbar charlatan, liksom manipulatör, maktmänniska som, som leder dem då. Men det finns också någonting i, hos honom i det här, det radikala livet som han nu inte lever för att han är liksom småborgerlig, gissa jag, förälder utifrån vad jag har sett på Instagram och sådär. Det finns någonting i att, ja, men jag är i alla fall inte en sekt. Alltså, det finns någonting att, att ursäkta, liksom göra bot för, för att man inte lever det här radikala livet som det som man drömde om som tonåring, men också som man är ljuset av de politiska orättvisorna i vår värld, klimatkrisen och sådär, man vet att det normala är ett jättestort politiskt problem. Vi kan inte fortsätta leva så här. Vi behöver egentligen experimentera med att hitta andra vägar, men vi gör inte det av olika skäl och vi söker inte de vägarna. Och då kan vi så här, tala om sekten som ett sätt att säga, ja, men vi måste också akta oss så att det inte blir sekteristiskt. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, men precis. Det här är väldigt tydligt, framförallt i den politiska världen där, där all möjlig politisk dumhet ursäkta som att man vill åtminstone inte vara kommunist, liksom, alltså, eller extremist åt andra mm. håll, Och det här just, den bizarra idén om att högerextremister och, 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 och personer på vänsterkanten egentligen sysslar med samma sak, liksom. Det, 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 det är ju bara ett sätt att, så att säga, försvara att vi gör saker som vi alltid har gjort. Det. Ja, det blir, det blir en del av här, status quo-bevarande, så här, och, och, och koncept i, i vad, vad som är så här, politiskt realistiskt. Och så, och socialt realistiskt. Och då måste vi, då ska vi undvika liksom de kommunistiska projekten, och vi ska undvika att utvecklas till en sekt, och vi, vi, vi kan inte göra så här för då leder det för höga budgetunderskott och sådana saker. Eh, och så stäng, det blir sätt att stänga fantasin på något sätt eh, i hur vi skulle behöva experimentera fram eh, nya sätt att leva. Och det, det är ju någonting som, som vi var inne på det i vår Lutherbok, att, att vägen framåt för kultur och civilisationer börjar ju ofta med att små grupper experimenterar fram nya sätt att leva tillsammans. Demokratin eh, experimenteras fram i, i baptistförsamlingar och andra typer av små gemenskap som prövade någonting som Liksom ansågs helt liksom galet, eh, att kvinnor och män skulle vara jämlika och bestämma tillsammans. Och likadant, liksom desegregerade församlingar. Det var också ett, ett nästan så här sekteristiskt experiment. Och, så. Och, och det skulle vi behöva när det gäller det, det ekologiska och hållbarhet och, och demokratiskt ansvarstagande för lokalsamhällen och samhället överhuvudtaget. Så mycket mer av den experimentlusten. Och där kan jag liksom i mina mörka stunder tänka att så här, hotet om sekterism, det blir nästan så här någonting som används för att, för att kontrollera eh, oss, att vi inte ska våga pröva och testa och experimentera. Mm. Och det är väl just det som, som är det knepiga här, att, att liksom vi har den här, um, de här uppenbart uh, sjukliga miljöerna som Knutby, som vi kallar sektar, um, där det verkligen inte finns hemskt mycket att försvara. Liksom, det, liksom, Frukten från Knutby, det är väldigt svårt att hitta de här goda sidorna. <laughs> <laughs> um, men, men just när man försöker generalisera utgående från de här exemplen alltså, så är risken just att man, man liksom slänger ut mycket barn med badvakt, badvattnet. Um, när man, det, bo, det man borde göra är kanske snarare att försöka fundera på vilka, liksom, vilka sjuka drag i vår kultur om det så då är, handlar om, om pingströrelsen eller liksom allmänna västerlandets kultur, är det som dras till liksom sin destruktiva spets i det här sammanhanget. Mm. Och, och det här exemplet som jag var inne på redan, just det här frågan om identitet och vem jag är, som ju är så att säga någonting som har körts upp till, till liksom högsta prioritet i unga människors liv sedan kanske 60-talet. Uh, det har inte alltid varit så. Frågan om vem jag är och vad, vad jag, mitt liv är till för, det, det, liksom, det, det, det gäller hela den västerländska kulturen idag, uh, och det är liksom en idé som har körts fram av olika aktörer liksom. Och, och det är på något vis också det som gör att Knutby uppstår. Mm. Det, det är liksom, uh, om man vill göra, liksom, göra det lite enkelt för sig. Um, det är någonting man verkligen kan ifrågasätta. Och, och då ska man kunna se, se på att, att i, i, i sådana sammanhang som Knutby, och det är lätt att hitta andra sammanhang som, som blir destruktiva just utgående från samma tanke, um, så, så är det den här liksom lite skruvade idén om, om, om vad människan är för någonting mm. uh, som, som ligger i botten Så att, så att um, lärdomen borde snarare gå den vägen än att man börjar liksom, försöka se på, på liksom, uh, hur kan vi tänka oss sociala sammanhang som, som med säkerhet inte ser ut som, som Knutby. Det som jag tycker, jag, jag såg inte den här um, Anna Lindmans dokumentär, för då borde jag inte ännu i Sverige och den var på, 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 inte tillgänglig i Finland, men, men jag såg den här dokumentären som gjordes på HBO. Um, och det som berörde mig där, och det var säkert lite samma sak, just det, det var många sådana här hemvideofilmer. Mm. De var på stranden och de spelade fotboll och, och mm. så här. Um, och, och man såg liksom en sån där vanlig mänsklig glädje mm. i det. Frikyrkomys. Ja. Det var ju verkligen community. Um, precis. Det är ju väldigt, väldigt synd om den fina drömmen som de... Levde. Vi vet ju att det var inte verkligheten Nej. i Krutby. Men, men liksom, det är fortfarande en vacker, en vacker dröm, en vackert mm. ideal. Ja, precis. Jag tror att ett problem med sekterismen också är att många är rädda för att vara sektledare. Och det idag tömmer kyrkorna på vettiga ledare. Så att alltså, ledarskapet är idag inte bara i kyrkan, i samhället, en, en ganska, för många människor, en ganska stigmatiserad position, för man är så medveten om risken för maktmissbruk, man vill inte identifiera sig som en som har makt, och en som utövar makt, och man, vill och man är också kanske rädd då för att bli någon slags, ja, sektledare, oavsett om det är liksom inom ett företag eller någonting. Så det gör att många kloka, sunda, vettiga människor avstår ifrån det. Eh, eller backar då, för att de vill inte ta det. Och det lämnar ett större utrymme för människor som är eh, definitivt inte passar som ledare. Mm. För att de för, som dras till det just på grund av de här makt och bekräftelse och sådana saker. Du Precis, det. För, för att det är på något vis som, som är ju, det verkligen finns ett behov av. Eh, och som på något vis traditionellt sett, om man ska säga så, eh, kommer i formen av, av, av liksom en ledare som, som, som har följeslagare, det är ju att överföra erfarenhet från generation till generation. Mm. Och, och, och det är ju någonting som, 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 som har blivit väldigt, väldigt svårt mm. i, i dagens samhälle. Mm. Så att, um, ja. Jag, jag har ett så här mind trick som jag som lärare då uh, har gjort. För jag tyckte också det var så här, ska jag stå som lärare och, och liksom säga någonting, vem är jag och vad har jag? Och, så här. Eh, så. och sen så efter ett tag, när, när, när någonstans i mitten på 10-talet, så när det kom så otroligt mycket dåligt, så här, och Donald Trump eh, och, och många andra, så, så tänkte jag så här, ja men jag kanske inte behöver tänka att jag ska vara en ny, liksom, eh, jag behöver inte jämföra mig med de, med de liksom, mest imponerande förebilderna och ledare som jag själv tänker på, och lärarna. Utan jag kan bara tänka, jag ska vara bättre än Donald Trump. <laughs> <laughs> och det är liksom, då för, och, och lyssnar ut och då, för det är inte så att de säger, ja men vi, vi skrotar att lyssna på den läran och vi går istället till den här stora, kloka, fina, visa personen och sätter oss vid hans eller hennes fötter. Utan det är ju liksom att det finns så mycket dynga när det gäller sånt här. Så att det, det är liksom, då liksom, okej, okay, men det, det, det är så jag får tänka. Jag ska i alla fall inte vara dålig. Jag behöver inte vara, och det, det, var, det var lite befriande faktiskt. Jag för oss in på, på um, ett, ett tema som jag tänker kan vara viktigt att diskutera. Um, Anna Lindman så, så för fram um, två kritiska synpunkter mot pingströrelsen när det gäller Knutby. Um, det ena är att Åsa um, Waldau fick fortsätta resa omkring och locka till sig folk. Äh, även efter att man i Uppsala, där hon var, var, var någon slags ungdomspastor, barn, barnpastor egentligen, men hon verkar fungera som ungdomspastor. Uh, det hade gått väldigt dåligt på något vis. Mm. Uppenbarligen, ja, jag, jag, jag känner inte till detaljerna, men, men liksom, man hade reagerat på att det här är inte sunt. Mm. Trots det så, så gjordes det ingenting från pingströrelsens sida för att hindra att hon kunde åka omkring till församlingar och undervisa och plocka med sig folk tillbaka till Knutby. Mm. Det, det var ju liksom, uh, så, så det är den ena kritiska punkten. Det, det andra hon för fram är att efter den här situationen med morden och, och, och allt det här så kommer man då från pingströrelsen dit uh, och uh, som hon beskriver det i alla fall agerar fullständigt opastoralt. Mm. Uh, mest bara sa att, att vad håller ni på med för galenskap? Nu lägger vi ner det här. Uh, när det som ska behövts ska vara liksom en, en, en liksom individuell Ja, en pastoral eller terapeutisk behandling för de här människorna som var offer. Mm. Eller liksom, jag hade hamnat i det här konstiga sammanhanget. Där skulle det ha gått att göra någonting. Och när det gäller den här senare kritiken så, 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 så kan jag väl ändå säga att det är mycket begärt att någon skulle sitta på den kompetensen. Ja, det är ju... Där finns det ju att finnas i ett mediesamhälle och där finns det ju en omsorg om så här de vanliga församlingarna runt om i Sverige att man, man måste liksom markera kraftfullt man kan inte gå in och, och sådär eh, man, man måste ta tydligt avstånd och gå in med kraft så eh, man borde idealt sett i ljuset och man ska ju vara efterklok i den meningen att man kanske kan lära sig framåt så skulle man kanske både ha gjort en officiell markering men gått in mycket mer nästan Um, alltså under radarn, mm. om man får säga nästan infiltrerat församlingen. Mm. Um, genom att, man kan ju till och med tänka sig att människor blir medlemmar i församlingen för att fånga upp och, och lösa upp, eller att man går in med medlemmar. Alltså man, man jobbar med två händer. Precis. Eh, så. Och jag det, tänker att det, det ska ha funnits ganska mycket kontakter in via föräldrar, mm. och så här som, som ska ha gått att, att liksom, man ska stötta den vägen med. Mm. Um, men det gjordes inte. Nej, precis. För man kom ju i ett läge där man, det, är det här klassiska, att om du ansätter en grupp som eh, är sluten och känner sig ansatt, då så kommer de sluta sig ännu mer. Mm. Och risken är att de gör ett exit från samhället. att de, så här, Det är det här berömda när FBI belägrar, det var väl i Waco där, och det här massmordet mm. sker. Eh, och så. Eh, alltså det finns de här mekanismerna då, eh, sociologer, som man sätter igång. Men det hade, ju, det hade krävt väldigt mycket, som du säger, eh, av en rörelse eh, att agera så, när det finns också ett så starkt mediatryck. Och där är det också, finns det också skäl att vara kritisk mot, mot journalister, som, som upprätthöll den liksom, belägringsmentaliteten och, och så där. Eh, så, men, men det är klart att det, med tanke på att det fick fortgå i nästa 15 år till, 10-15 år, så var det olyckligt att det inte skedde. Det andra som du tar upp det här med, att Åsa får resa vidare efter det som sker i Uppsala, det är ju det här att Pinsrösen har inget bra varningssystem. Men hon står ju med som upptagen som resande vittnen i pingströrelsen fram till 99. Och jag kommer inte ihåg hur många år det här är efter det här, jag skulle Uppsala, men det är väl ett par, tre år i alla fall. då Och och det här är ju, som man säger, alltså, det, det här med pastorer som gör bort sig och får gå vidare. Man hoppas att det blir bättre lycka nästa gång. Eh, så eh, det, är ju, det är ju någonting som jag har sett också i pingst under min mm. uppväxt. Att det var någon pastor och sen så det händer någonting och sen så är han inte slutar han inte som pastor eller på något sätt, utan han är i en annan församling. Och det mest kända exemplet är katolska kyrkan med pedofilprästerna som skickas vidare från församling till församling. Så det här är, verkar vara ett, ett, ett liksom lite så här generellt problem. Och jag, men jag, jag tror att ett problem i pingst och katolska kyrkan, det är att de är så klerikala rörelser. Pingst är så jättemycket föreståndarna och pastorernas rörelser. Eh, och det gör att man har en tendens att skydda varandra inom de här rörelserna. Mm. Eh, och man ger sig inte på varandra eh, heller. Om man, om man, tar inte, om man tar allting internt, på pastorsveckor, på de här små här det kan man säkert debattera högt och lågt och så vidare. Men man, men man tar ingenting offentligt och man tar ingenting som en del av en större rörelsesbearbetning Det är många pastorer som har sagt det här. När, när dagen har sagt att ah, som behöver bearbeta Knutby, då säger på att vi har bearbetat det jättemycket. Vi pratar om det här jätteofta. Mm. <laughs> så bara, och, och lekfolket bara, ja, eller fast få, kan vi få vara med? Mm. Eh, och så. Men man, det är så mycket pastorernas rörelse. Det finns någon sociologi bakom det också. Mm. Sen, sen så måste man väl också säga, alltså igen, det är lätt att säga vad som är rätt här. Um, jag skulle inte heller vilja vara den människan som ska sitta och säga att jag en uh, 26-årig begåvad, uh, uppenbart liksom, um, så här omtyckt person att, att nej, um, sorry, du ska nog aldrig mena att ha en ledarskapsposition i pingströrelsen. <laughs> liksom, det, yes, yes. Är, det är en ganska tuff sak att säga det också, och det skulle också leda till en massa problem om man ska ha den sortens kultur. Mm. Så, så att, att det här är väl liksom igen en sån här fråga som, som, som där vi hamnar i att, att liksom, ja men det är inte lätt att vara människa. <laughs> liksom. yes, yes. Oh. Det, det finns inget sätt att organisera bort den här typen av problem. Um, och det tycker jag också för en vidare till en annan tematik som berör den här boken och sådär som ju är, alltså vad gör vi med de här sakerna? Eh, ska vi bara säga, ja, det finns eh, religion och eh, det uppstår sekter och det är inget vi kan göra åt det. Eh, människor kommer samman i ett samhälle och här och var blir osynliga osunda det finns inget att göra åt det. Eller ska vi säga, vi måste komma på en lagstiftning som gör att vi kan förbjuda det här, om omhänderta barnen, döma människorna. så, så här. Eller finns det någon slags mellanväg mellan bara så här, ja, någon slags happy-go-lucky, sån shit happens-mentalitet och en låt oss hitta en lagstiftning och låt oss skapa ett samhälle där sekten och den här typen av missbruk är omöjligt och inte kan hända. Vi förstår ju att båda de här är... Inte, inte bra vägar, för jag, jag tror verkligen att vi kan inte, vi kan inte skapa en värld som där, där liksom tragedin är omöjlig. Det går inte. Jag tänker när det gäller konkret Knutby, och, och det här är ju liksom, nu måste man då komma ihåg att det här är, är 20 år tillbaka i tiden och mycket har förändrats i samhället och i cirka pingströrelsen och så vidare, men den här konkreta saken äh, skulle inte hänt om man ska haft lite högre krav på utbildning för sina pastorer. Äh, det, det är faktiskt så enkelt. Och, och då menar jag inte bara att man liksom så här, genom att kunna sina kyrkofäder så undviker man att utnämna någon till Kristi brud. Det kanske också är sant, men det, det tror jag inte egentligen spelar så jättestor roll. Men det finns liksom andra sidor av en utbildning. Alltså jag menar, jag vet inte hur det är på andra teologiska utbildningar, men när jag inleder kursen för, för liksom, konfirmandarbete så det första föreläsningen vi diskuterar, så, så, så diskuterar vi risken av att, att liksom knyta tonåringar starkt till sig som person, som ledare. Um, varför det är enkelt, varför det, vilka saker hos mig som ledare som det kan, kan bekräfta, varför det är problematiskt och så vidare och, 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 och så här. Um, och, och bara liksom etablera att vänta, det här är inte ett okej okay beteende. Det, det funkar, men det är inte okej, okay, liksom. mm. uh, Jag tror inte att någon har, har i den diskussionen med Åsa Walda. Nej, jag, jag precis. Du menar väl inte att utbildade människor startar aldrig sekter? Men du menar Eller att risken minskar alltså? Ja, kanske. Risken jag minskar jag så... att de får ett sammanhang där folk tycker att det här är okej, okay, vi hejar på. Liksom. Ja, precis. Och jag tror kanske att i Knutby kan man ju se ganska stora kunskapsluckor som liksom vore ganska enkelt att komma till, till rätta med. Jag tror att det finns en, I samhället tror jag det finns en, en liksom tafflighet i relation till religion och eh, religiös sekterism, där det finns en okunskap. Det, det märker man, tycker jag, vid en del kontakt med USA. Och där när människor, det finns ju mycket diskussioner nu kring Mars Hill, eh, mm. av den här stora församlingen som, som kraschade för några år sedan eh, i maktmissbruk och, och, och osunda metoder och så där. Och där i psykologkåren, det finns många psykologer i alla fall som är, är väldigt medvetna om vilken typ av trauma det här är. Man jämför det med PTSD. Eh, och, och man tar det på fullt allvar och man bearbetar det och sådär. Och här i Sverige tycker jag, där finns det då, dels så finns det i samhället, en, liksom bland de flesta psykologer, inte någon specifik kunskap av det. Det har inte uppfattats behövas eftersom Sverige är så sekulariserat och vi knappt har då eh, religion. Men det skulle behöva finnas mer. Och det finns inte heller, jag tycker, i, Pingströsen så är det en attityd man ofta möter bland pastorer. Nu kanske några, några kommer bli sura på mig för jag säger det, men jag tycker ändå att jag har på, det är liksom det är ingen vetenskaplig undersökning, men en spaning att många pastorer liksom är så här ja, suckar över att folk blir bittra. Ja, ja, de där har blivit så bittra och jag kan bli så otroligt irriterad på det. Eh, att människor som som har eh, vuxit upp under sådana här Ja, under det galna 90-talet som vi pratar om, eh, och, och det har uppfattat väldigt liksom djupa andliga kränkningar av något intimt eh, i deras liv. Att när de på något sätt försöker bearbeta det med de få redskap som står till buds i, i samhället, och de söker de forum där de kan göra det, så avfärdas de som bittra. Och det är en dubbelkränkning, och jag bara önskar att man kunde bara sluta att använda det sättet att, att tala om människor. Eh, och, och här behövs det istället en mycket mer så här professionell, så här, det här är ett reellt trauma, det sätter djupa spår, man måste bearbeta det under någon slags psykologisk professionell vägledning och det måste finnas, finnas språk och termer för att förstå vad det är man har varit med om så att man kan liksom bearbeta det och få lägga det bakom sig. Det har kommit väldigt, väldigt många böcker från om Knutby, speciellt de senaste åren egentligen. Många av, av de som var med där som har skrivit sina perspektiv och, och så här. Uh, och, och nu har vi den här um, rapporten från, från liksom, um, pingströrelsen kan man väl ändå säga. Um, finns det ännu saker som behöver göras för att på något vis hantera Knutby trauma, uh, Knutby händelsen? Mm. Ja, nej, men jag, dels så, så, som, som historiker så skulle jag säga att man, skulle, jag skulle att man skriver en, en kyrkohistoria över den här poken som visar både var Knutby har sina rötter och på vilket, sätt, på vilket sätt det passar in och inte passar in. Så att säga. Lite som vi har försökt göra i, i inledningen av det här avsnittet och, och försöka se det historiska sammanhanget, för då tror jag man får en djupare eh, förståelse. Sen så tycker jag att det här med Knutby liksom ropar på en fördjupning av, av vissa teman eh, i frikyrkorna som vi inte, liksom, där vi behöver komma vidare. Det finns ledarskapsfrågor som tas upp i ett ganska intressant eh, kapitel i den här pingstrapporten, ett kapitel som heter Ledarskap, Makt och Legitimering, där man praktiskt taget säger att Knutby avviker inte jättemycket i hur den leds och organiseras från, från vanliga pinsförsamlingar eh, och, och vad säger det här? Och jag tror att vi står inför stora utmaningar när det gäller ledarskap i hela frikyrkorna med mindre engagerade äldstekårer och mer makt till föreståndare, pastorer och hela det eh, samspelet. Så där tror jag det behövs en jätte, jättebearbetning, men också teman som teologiska teman som frihet, integritet, samvete, eh, de tror jag är jätteviktiga att, att belysa och reflektera kring. Eh, så är må många är rädda för att Knutby ska leda till att vi inte vågar vara hängivna och sådär. Eh, ja, jag tror inte att det är liksom att man, svaret är att liksom hålla nere en Knutby-diskussion eller hålla tillbaka en reflektion eller sådär, utan att vi måste, vi, vi måste se vilka teman det väcker som vi verkligen får lust att gå vidare med, eh, där vi ser att här, här, här uppenbaras det svagheter eh, hos oss som rörelse, som kyrka, och det finns bättre saker i vår tradition att upptäcka. Det är så jag tycker man ska tackla problem generellt, inte genom att bli antis utan så här, och vad, vad finns det som vi kan liksom plocka upp eh, mer och starkare, och det tror jag att frihet, integritet och sådana saker hör dit, så det skulle man vilja se. Det behöver inte vara direkt relaterat till Knutby, men ändå något som jag tror behövs mycket mer av. Mm. En annan sak som jag tänker, och vi har varit inne på det, men, men, men just att, att på något vis... Äh, ja, många har ju gjort det arbetet, men, men, men på de platser där man inte ännu har gjort det, alltså att fundera omkring hur man tänker kring tonåringarnas roll i, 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 i kyrkan och i församlingen. Äh, där... Det vi ser i Knutby, och jag tänker att det är intressant, alltså just alltså rekryteringen till Knutby är bara så att säga toppen av ett isberg av, av dåliga följder av, av just utnyttjandet av tonåringars entusiasm. Mm. Tonåringar är och ska vara entusiastiska. Men det där behöver hanteras med väldigt mycket större visdom än vad som ofta görs. Mm. Ofta, ofta Låter man liksom, jag menar det kommer folk, det, det fungerar. Bara, liksom, börjar och sluta av analysen. Uh, Knutby kan kanske fungera som en, en påminnelse om att det kan faktiskt gå jätte, jätte illa. Mm. Uh, när man liksom använder de, de mekanismerna. Uh, en sak till är att jag tror att det finns många lokala församlingar runt om i landet som behöver fundera på sin som historia, 90-talet, 00-talet och, och reflektera kritiskt över det och bearbeta tillsammans som församling. Vad var det vi var med om? Vad var det som hände? Eh, och, och, och att verkligen försöka gå till bot botten med. Och och vad hände med de här generationerna som nu har liksom lämnat helt och hållet? Eh, var, varför finns de inte kvar? Och vad bär de på för erfarenheter och så, och så? Man har ju haft en så stor uppgörelse med alla de man uteslöt, eh, mm. så det har kommit upp att man har bett om ursäkt till de som uteslöts på 40-, 50-, 60-talet och så där. Men man har inte gjort den här bearbetningen av 90-00-talet och de som brändes ut då, och vi, vilka... så. Här, förkunnare man kallade, de församlingar som hade Åsa Valda på besök, för honom, församlingar som hade andra väldigt osunda predikanter på besök och så. Det tror jag också skulle behöva göras på det lokala planet. Okej, okay, vad ska vi läsa till nästa gång? Till nästa gång så ger vi oss på en bok av filosofen Byung Choi Han som har trätt fram som en av de mest Um, uppmärksammade och intressanta samtidskommentatorerna. I, som, ja, han, han har myntat många ord och undersökt många intressanta fenomen i sina böcker de senaste åren. Och nu är det en ny bok som han har kommit ut med som heter Palliativsamhället. Som handlar om vår rädsla för smärta. Eh, och vår rädsla för, eh, det här beskriver också, vår överlevnadshysteri. Den kan bland annat läsas eh, i ljuset av coronapandemin, eh, även om jag tror den skrevs innan dess. Så den är utgiven på eh, Ersats eh, förlag.